Hej Jörgen. Hej. Du har fått paket idag? Ja. Vad är det där då? Jag tror det är på nya skydd alltså. Hur känner man sig när det liksom kom en sån leverans? Nej, men det känns ju väldigt bra för mig nu som jag fick ju ingen riktig julafton i år. Så det är ju lite som en extra julafton här. Man är som ett litet barn igen. Du kör en liten unboxing. Du har ju varit med och designat de här Hugo. Ja. Berätta hur du tänkte då. Alltså de är ganska lika. Vi kan ta fram dem. Här har vi dem. Snyggt. Det är lite som de gamla fast borta edition. Tänkte jag nu. Nu blir det vår, går vi mot ljusare tider, då blir det ljusare skydd också. Är man lite fyndig sådär. Annars då, vad är viktigt för dig när det gäller, förutom passform och sådär, men när det gäller färger och så, vad brukar du tänka på? Nej, att det ska sticka ut alltså. Det är väl mitt motto. Har du någon förebild när det gäller målvaktsskydd? Vad är det? Det vet jag inte. Alltså förut... Nej, jag vet faktiskt inte. Alla känns... gör sin grej liksom. Alla har sin egna grej. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det är bra grejer alltså. Tror man får några schyssta sägs med den här eller? Ja, nu har de sett dem i verkligheten också. Motsvarar de förväntningarna? Ja, faktiskt. Jättenöjd. Jag i alla fall. Det är det som är det viktigaste. Vad man brukar säga. Look good, feel good, play good. God jul säger vi till Örebro då. Ja, tack.